In today's episode of Railers Play, Acting on Tariffs and Trade. How should Swedish companies act in the new political landscape? What is the level of interest in Swedish companies abroad? What opportunities are there for Swedish companies in the rearmament? Stick around for this interview to learn more. Hur hårt kommer president Trumps tullar att slå mot EU och världshandeln, och hur påverkar det investeringsviljan hos svenska och utländska bolag? Ja, idag ska ni få träffa en person som jag tror har en ganska bra uppfattning om detta. Jan Larsson, vd på Business Sweden, organisationen vars uppgift är att hjälpa svenska företag i världen men också underlätta för utländska bolag att komma hit. Varmt välkommen till Railers Play. Tack så mycket. Tack. Kul att träffa dig igen. Mycket. Vi sprang ju på varandra ganska regelbundet under några år när du jobbade för Göran Persson, vår förra statsminister. Those were the days. Ja, precis. Du, hur ser du på tiden i politikens centrum som du onekligen var i då under några år? Ja, jag hade ju lyxen att få nästan i 12 år vara i den svenska politikens absoluta mittpunkt. Från några år på Finansdepartementet under budgetsaneringen på 90-talet över till alla de här stora projekten vi hade. Halvera arbetslösheten, sätta vård, skola och omsorg framför transfereringarna. Över till att skapa liksom Östersjön och, som någon slags fredens hav istället för konflikternas hav och allt det där. Så hela den där resan hade jag ju ynnesten att få vara med om. Och åka och sitta i ovala rummet och prata med Amerikas president. Och ha frukostmöten på Checkers med Tony Blair på den tiden och till och med åka till Nordkorea och prata med den älskade ledaren. Så det var ju naturligtvis omtumlande och fantastiska år på många sätt och väldigt, väldigt fina minnen. Mm. Ja, det kan jag tänka mig. Och efter det då så har du arbetat i bankvärlden, du har varit managementkonsult också, men sen 2021 tror jag så är du då vd på Business Sweden. Berätta, vad är Business Sweden egentligen för någon som inte vet? Business Sweden kan man säga grundades redan för 150 år sedan, och vi ska inte ha en lång historia här om historien, men för 150 år sedan så kom man på bland svenska företag att Sverige var för litet, man behövde tänka export, man behövde tänka utlandsmarknader, och sen förstod man att det är svårt att gå ut på nya marknader med nya konsumenter, och då sa man att låt oss samarbeta, och sen grundade man någonting som heter den svenska utrikeshandelsföreningen. Det här levde som en företagsexportklubb i 100 år. Och sen för ungefär 50 år sedan då sa staten att det här är ju intressant även för oss. Därför att när svenska företag lyckas i världen så skapar det arbetstillfällen i Sverige, det skapar skatteintäkter i Sverige, det bidrar till att bygga ett bättre samhälle. Och då gjorde man, det var ju på den korporativistiska tiden på 70-talet, så gjorde man helt enkelt så att man tog i hand, man skrev ett kontrakt på 3 sidor och på det kontraktet vilar Business Sweden då, på den tiden Sveriges exportråd fortfarande. Så de här 3 sidorna är egentligen fundamentet för det vi gör. Sen för 10 år sedan då sa man att det finns ju fördelar att samarbeta både kring de här exporterande svenska företagen men också använda det faktum att vi har ett internationellt kontorsnät till att försöka attrahera investeringar till Sverige. Och i grunden syftar de sakerna till samma sak. Skapa jobb, skapa tillväxt, skapa utveckling i Sverige. Så att det är vårt uppdrag. Och för att göra det så har vi då utvecklats genom åren, och idag har vi kontor på ungefär 45 ställen runt om i världen, 10 ställen i Sverige, och vi jobbar i den här från San Francisco till Shanghai, från Santiago till Sydney jobbar vi med att hjälpa svenska företag att hitta ut, att få en plats att verka från, men också att göra strategier från och ut. Var de ska lägga produktion, hur de kan hitta nya distributionsnät, vad kunderna behöver och sådär. Så att vi jobbar liksom både med väldigt strategiska frågor, men vi jobbar också med de här praktiska frågorna. Hur ska du kunna registrera ett företag i Singapore om du vill nå ut till Sydostasien exempelvis? Hur kan du hitta en säljchef som förstår marknaderna? Där kan vi hjälpa till och ibland till och med anställa folk på plats. Så att det är brett från de stora strategierna. Hur ska vi nå ut i världen till det väldigt konkreta? Hur gör vi nu våran liksom skatteregistrering i det här landet? Intressant, då visste jag hade rätt. Du är rätt person att prata om tullar och annat som vi alldeles strax kommer till. Men jag tänkte också, Jan,
som du är inne på själv, du reser runt i världen och pratar om Sverige och våra företag. Hur stort skulle du säga att det internationella intresset är för svenska företag utomlands? Det är stort. Jag tror att det är större än vi kanske förstår. Bara för något år sedan så var det någon av de stora indiska konglomeraten vars vd skrev en post på X då har precis pratat med Business Sweden och svenska företag. Tänk att ett så litet land kan producera så många välkända varumärken och rabblade då Ikea. Från Ikea till Ericsson till SKF till Spotify. Så att där har vi en bra startpunkt så att säga. Sen har man ju också observerat att Sverige nästan alltid hamnar högt i alla ratings kring innovation, kring klimat eller hållbarhet och kring startups, kring allt det här som man ser som de stora megatrenderna just nu. Vi måste innovera, vi måste ligga först i kurvan, vi måste förstå de klimatsmarta lösningarna och vi måste ta in den digitala tekniken. I de områdena så ser man ju Sverige som lite av en liten men ändå en föregångsmarknad. Och det gör att man både är intresserad av att samarbeta med svenska företag utomlands men också är intresserad av att komma till Sverige. Så man går med i Sverige om man investerar i Sverige. Man tror inte att det är den största marknaden man kommer att vara i, men man vill vara i det här ekosystemet där så mycket händer runt de här områdena som man förstår är viktigt för världen. Ja, du är inne på det, för det var min nästa fråga. Om man vänder på det, hur stort är det intresset bland internationella bolag för Sverige då? Nej, men av samma skäl så är det viktigt. Man kommer inte hit för att man ska hitta den billigaste produktionsplatsen, men man kommer hit för att man vill vara en del utav att utveckla kompetens, att vara en del utav den klimatomställning som världen är inne i. Man vill lipfråga lite grann genom att komma hit då och vara med om innovationen, vara med om digitaliseringen, vara med om klimatomställningen som man upplever att Sverige är en föregångsland i. Skulle du säga att Sverige har ju framförallt undret i Norrland så att säga, som har varit mycket nu. Skulle du säga att det ryktet har fått sig en törn nu i samband med Northvolts konkurs och så vidare? Ja, men absolut. Det är klart att det är mycket nu som händer som gör att man funderar på, kommer det att vara hållbart? Kommer man att fortsätta satsa? Kommer vi att fortsätta samma positiva vibe då runt Sverige? Så att det är klart att sådana frågor ställs man tittar också på att, vilket det finns goda skäl till, men det har blivit lite mer komplicerat att investera i Sverige. Man gör granskningar utav företagens bakgrund och allt annat, vilket också kan upplevas som en byråkratisk komplikation. Så att det finns en del sådana saker som har hänt de senaste åren av många gånger goda skäl, men likväl kan vara lite av ett frågetecken just nu. Å andra sidan är världen så full utav frågetecken just nu att det är så att säga det är frågetecken bland många andra frågetecken. Och det är fortfarande så, tror jag, att de flesta företagen ser att klimatomställningen hänger inte bara på Northvolt eller bara på batteriproduktion, eller innovation hänger inte bara på om hur beredd man är att ta emot företag från utlandet och sådär, utan det finns någonting i den svenska modellen som man är intresserad av och tycker är spännande. Ja, det låter ju bra. Så du är själv inne på det. Vi befinner oss i en extrem tid nu. Det är krig i vårt närområde, det är tullar, det är en amerikansk president som håller på att ta sin hand ifrån Europa. Hur är det för er och för svenska bolag att navigera i hela den här, för att kalla det, dramatiska röran, eller vad man ska säga? Ja, det är säkert den svåraste situationen för svenska exportorienterade företag sedan på 100 år, höll jag på att säga. Under andra världskriget så var i alla fall saker och ting ganska enkla. Det var ju svårt att bedriva verksamhet, men analysen var inte så svårt. Så att det är nästan så att man får gå tillbaka till 1930-talet för att hitta en så oerhört komplex global situation. Ja, det är nästan 100 år sedan som du är inne på det. Så det är klart att det är supersvårt. Å andra sidan så är det ju väldigt många svenska företag som är väldigt bra på det här, som har lärt sig det under de här 100 åren. Så vi har, bara som ett exempel, att den svenska exporten till USA är 9% av vår totala export till USA. Den svenska värdet på det vi säljer i USA genom svenska företag är nästan dubbelt så hög, 17% av den totala försäljningen. Så svenska företag har ju inte bara lärt sig att producera saker i Sverige och sälja i resten av världen, utan man har också lärt sig att producera nära konsumenterna. Så att det är ju inte säkert, det kan till och med att svenska företag
så att säga bestraffas utav tullar. Nu är tullar av ondo för världsekonomin, så att det kan vi prata om också. Men ett företag som är aktivt mot USA kan mycket väl plötsligt visa sig ha mer varor i sin egen vara så att säga, som produceras i USA än de amerikanska konkurrenterna. Så att det är oerhört svårt också att analysera vem som är vinnare och förlorare i ett sånt här tullkrig. För mycket bestäms ju av var sakerna produceras. För det är ju det Trump vill, att bolag ska flytta till USA då. Precis. Och frågan är, vill vi det då? Eller jag vet inte. Det är ju en tendens som har pågått länge. Så de stora svenska företagen, de har redan, och det är väl det de här siffrorna då, 9% exporten, men nästan 18%, dubbelt så mycket av försäljningen sker i USA. Det vill säga man producerar väldigt mycket i USA, eller i Mexiko eller i Kanada. Så de är ju redan där. Och det är en tendens som har pågått länge, som man ibland kallar för friendshoring, ibland kallar för nearshoring, ibland kallar för en mängd olika saker. Så den tendensen sker redan. Den påskyndas just nu mot USA, vare sig vi vill det eller inte. Så det är klart att om du har en produktionsanläggning i USA, du inser att du får dyrare varor om du producerar någon annanstans och du kan öka din produktion i USA, ja då kommer du göra det som företagare. Men det kanske hade skett ändå. Nu kanske det går lite fortare. Samtidigt som nedsidan för Trump är ju att de företag som inte finns i USA, eller de företag som inte är på väg in i USA, de blir nu väldigt, väldigt fundersamma och väntar ju för att se vad händer egentligen. Är det här ett land som vi vill vara inne i? Inte så mycket för tullarna, utan för att ena dagen är det höga tullar, nästa dag är det ta bort tullarna, tredje dagen är det vänta. Och sen kommer det nya bud och sen händer det nya saker. Det är ju en marknad som är väldigt, väldigt svårt att göra en kalkyl på. Ja, marknaden, man brukar säga det att marknaden och börs och annat hatar ju osäkerhet. Det är ju nästan det enda som finns just nu. Och USA. Så om du redan finns där, då gör du den bästa situationen. Om du är på väg in så påskyndar du det för att liksom ändå finnas innanför de här olika tullarna. Om du inte är där, ja, då avvaktar du. Och det tror jag liksom vad summan av det blir. På kort sikt kanske positivt då i produktion i USA. På lång sikt tror jag att det kan vara ett problem. Och även USA är ju väldigt beroende av en världsekonomi som ändå funkar. Och det är världsekonomin som tar stryk just nu. Därför att den här osäkerheten sprider sig på alla marknader i princip. Och alla förhåller sig på något sätt till vad som bestäms i Vita huset. Så att det är en mycket utmanande situation. Och sen tänker jag också på en annan spelare då, Kina som har höga tullar mot sig nu då också. Men där har det ju varit så att många västerländska bolag har sett att vi kanske ska ta hem en del tillverkning från Kina. Och sen så är det plötsligt nu, då måste man kanske till ut. Det blir väldigt rörligt. Ja, fast det är väldigt sällan man har tagit hem produktionen. Det är klart, det finns de som har gjort det. Men de flesta har ju sagt att vi fortsätter producera China for China som man säger, och sen hittar vi ytterligare ställen där vi lägger. Och det är ju en del av den här nearshoring-processen som pågår. Att man producerar i Kina, man producerar också i Vietnam eller Indonesien. Och sen flyttar man produktion till Mexiko för att komma närmare olika marknader. Så det var väl därför alla blev så chockade i början när det plötsligt det första Trump slog till med var tullar mot Mexiko och mot Kanada. Nu har man luckrat upp det betydligt så att frihandelsavtalet i Nordamerika verkar fortfarande intakt, åtminstone för stunden. Sen får vi se vad som händer framöver. Så att allt det här skapar en osäkerhet och allt det är dåligt för ekonomin. Men det gör ju också att andra länder mer och kanske snabbare börjar samarbeta. Så att diskussionerna mellan EU och Indien om ett frihandelsavtal, de har ju verkligen satts på turbo just nu. Diskussionerna mellan EU och det som man kallar för Mercosur, alltså Sydamerika, har ju också satts på turbo just nu. Så att mycket sånt pågår. Dialoger mellan olika länder om hur man ska kunna komma fram, det pågår också. Så att, tror du att EU då, om vi pratar EU, att det kan bli så att de här nya banden, nu pratar om nya handelsavtal, att det kan i alla fall väga upp en del av handeln med USA i förlängningen? Alltså först från ett svenskt perspektiv, 75% av svensk handel går ju till EU redan. Så att EU är ju våran stora mottagare av export. Det ska man ju också komma ihåg. Så att den europeiska konjunkturen är ju på många sätt, tror jag, för den långsiktiga tillväxten i Sverige ett större problem än osäkerheten i USA. Sen är de viktiga också, så att det är liksom två negativa just nu på varandra. Så det är det första. Det andra, klarar EU av att ta sig samman? Ja, just nu har man ju ett
en enorm möjlighet. Därför att världen där ute vill ju ha en trovärdig, stabil, demokratisk på något sätt fundament som man kan förhålla sig till. Men idag ser man inte, man vet inte riktigt, man pratar med indier så vet man inte i Indien vem är det som tecknar firma för Europa. Är det von der Leyen, är det Macron, är det någon annan? Man vet liksom inte vem man ska prata med och därmed i den här starkt multipolära världen så blir det svårt att veta hur man ska förhålla sig till Europa. Så det finns en stark förhoppning där ute att Europa ska ta sig samman. Har EU en läxa att göra det? Ja, det tror jag. Och frågan är hur man gör det. Va? EU är inte byggt för att vara ett kraftcentrum utan EU är ju byggt för att vara en samarbetsorgan kan man säga med ett antal olika väldigt självständiga stater som alla i praktiken har en möjlighet att lägga in ett veto kring stora områden där man inte exempelvis kan göra det som USA gjorde under Biden då, IRA, de här skattelättnaderna för investeringar i USA eftersom man inte har en gemensam skattesystem i Europa. En mängd sådana saker som man saknar idag. Så att då blir frågan, kommer EU antingen att snubbla fram och försöka göra det bästa av situationen eller kommer EU att försöka ta sig samman och hitta kanske en mindre grupp utav länder som börjar röra sig före, som kanske i alla fall ger upp en del utav den nationella självständigheten kring beskattning, som kanske samlas runt den gemensamma valutan. En mängd sådana saker som skulle kunna driva en starkare integration då utav Europa. I Sverige samma måste bestämma sig för, vill vi vara och vad kräver i sådana fall? Är vi beredda att ge upp? Och det har varit väldigt starka svenska krav i EU-debatten alltid, att ha självständighet kring vår beskattningsrätt, att ha en egen valuta, den typen av frågor. Hur mycket är vi beredda att ge upp för att då kunna vara en del av den här demokratiska utvecklingen? Sen finns det ju ett annat scenario som är mycket, mycket mer bekymmersamt och det är ju att man plötsligt börjar sätta tryck från USA eller från andra krafter på Europa att liksom gå med i kampen mot Kina, att sätta upp stora handelshinder mot Kina och där man polariserar världen på nytt, där man försöker skapa ett nytt kallt krig. Och det är ju inte bara då att Europa måste bestämma sig för hur man ska förhålla sig till det, utan det kommer ju sen göra att även hela Sydostasien måste bestämma sig för om man så att säga vill luta åt Kina eller om man vill luta åt väst. Och det där kan ju skapa väldiga konsekvenser för världen och hur världen ser ut. Det finns ju många bedömare som menar nu att USA håller på att nedmontera både sitt rykte, sin trovärdighet hos många bolag och även bland politiker runt om i världen. Liksom att USA håller på att tappa sin på något sätt, att man är den man lutar sig mot på något sätt. Jag tror att man alltid ska vara försiktig med att dra för stora långsiktiga slutsatser utav kortsiktiga händelser. USA har naturligtvis ett grundmurat förtroende. Det är fortfarande den intellektuella giganten i världen. En absolut majoritet av alla Nobelpristagare kommer därifrån. Det är en enorm innovationskittel utav idéer, tankar, framsteg, stora tekniska genombrott och så som sker i USA. Så att det är oerhört mycket fortfarande som är positivt med USA. Sen har vi liksom en kaosadministration just nu. Och vi får se om den kommer att pågå, om den spiller in även i nästa presidentperiod och så vidare, ja då kommer naturligtvis liksom bilden av USA försämras. Men det kommer ju också skapa problem internt i USA. Liksom. Det finns ju fortfarande redan röster som vill att Kalifornien ska liksom försöka gå ur USA då. Och det har vi ju sett i Europa att det kan ske. Det var nästan otänkbart bara några år innan Brexit att UK skulle lämna. Och sen blev det så. Så att det är mycket som kan hända på vägen så att säga. Jag tror att konvulsionerna internt i USA kommer vara ännu större än konvulsionerna i världen om USA skulle permanenta det här kaostillståndet eller det här utmanande tillståndet visavi demokrati och annat som man just nu beskriver och upplever att USA är på väg till. Vilket är ditt råd då, Jan Larsson, till svenska företag nu? Alltså vi är mitt uppe i omställning, det rasar krig och det är säkerhetssituation och det är tullar och handelskrig på det. Till sist, hur tycker du att en företagsledare ska tänka här och nu? Först tycker jag att man ska ta det lugnt, verkligen analysera. Det kommer hända massor runt de här tullarna. Ingenting är hugget i sten överhuvudtaget utan allt är fluffigt så att säga. Så att man ska inte överreagera, man ska inte springa in i massa snabba, stora beslut. Jag tror att de företagen som redan finns i USA gör rätt när från ett företagsekonomiskt perspektiv när de tänker på att öka produktionen i USA. Jag tror att de som redan är på väg in i USA med produktion gör rätt i att påskynda den processen
processen. Och jag tror också att de företag som nu är avvaktar lite på just USA gör rätt i att vänta där. Så att där tror jag att man är. Sen tror jag att man ska tänka alternativ. Man ska tänka både vad gör vi om USA på riktigt blir så här kaotiskt även under en lång framtid. Och man ska tänka på vad finns det för andra marknader som jag har, så att säga, som jag inte är tillräckligt närvarande i. Vi vet ju att Sydostasien och det här Indo-Pacific då, Indien, Sydostasien ner mot Australien, det är regioner som kommer växa med höga tillväxtsiffror under lång framtid, både drivet utav mer befolkning och drivet utav en ekonomisk utveckling. Ja, då kanske det är dags nu att börja fundera på hur kan vi liksom tappa in i den här växande framtidsmarknaden på ett mer effektivt sätt än vi gör. Så att vi liksom avvaktar lite med USA men lämnar inte det. Och sen är det ju också viktigt att företagen inte blir passiva nu. Man kan inte bara sitta och vänta på att all den här röken ska skingras och att det plötsligt ska bli väldigt enkelt att se framtiden. Den tekniska utvecklingen, både i Kina, i USA och i resten av världen, går våldsamt fort just nu. Och att liksom att vänta är också att hamna efter i den här tekniska utvecklingen. Så man behöver ju fortsätta att vara nyfiken på vad som händer i Silicon Valley. Man behöver fortsätta att vara intresserad av vad som händer i utvecklingen i Kina på andra ställen. Så att man behöver ju fortsätta att vara ett aktivt internationellt bolag om man är stor. Va? Är man ett litet bolag, ja, då ska man nog fundera på sina liksom, riskkalkyler och ta hjälp, förstå världen ifrån de här andra ställena. Vi finns ju där som sagt, vi har kontor 45 ställen runt om i världen och ser hela tiden vad som händer på de olika marknaderna. Så att åtminstone om man är lite orolig eller om man är fundersam på om man ska välja land A eller land B, ja men kom till oss och slå en signal och prata igenom lite läget på de olika och riskerna. Och sen gör dina scenarier. Vad händer om? Och hur stor är våran exponering? Hur stor blir liksom det värsta caset som kan hända om vi får problem med tullar i USA eller vad det kan vara? Och vad finns det då för alternativ för oss? Man måste satsa på omvärldsbevakning också som bolag idag. Det vill jag påstå. Ja. Och man måste förstå omvärlden, inte bara ifrån västerländska medier eller från svenska medier eller västerländska medier. Man måste förstå hur världen ser ut. Om man står i New Delhi eller om man står i Shanghai eller om man står i Beijing eller om man står i Washington eller Florida och tittar på världen. Hur ser det ut därifrån? Ja. För att då kan man bilda sig en uppfattning om hur stor är egentligen risken och hur ska jag liksom navigera strategiskt emellan de här blindskären som finns där ute. Du, en sak, eller egentligen, jag tänkte på egentligen tre saker. Alltså först hade vi covid där EU samlade sig och sen har vi handelskriget som sker nu då. Men en annan grej, det är ju också den enorma upprustning som vi ska göra i det här oroliga läget. Så bara Sverige ska ju upprusta för jag tror det är 300 miljarder fram till 2030. EU pratar om, det går ju knappt att ta den siffran i munnen, 800 miljarder euro. Va? Vi har ju en ganska betydande försvarsindustri i Sverige då. Vi har Saab såklart och BAE Systems, Hägglunds och flera andra då. Alltså, hur ser du på den här enorma satsningen? Kan det ge en bra skjuts till många företag i Sverige, tror du? Så är det nästan alltid, alltså, oavsett vad man fokuserar på. Att fokusera på någonting som driver en teknisk utveckling driver ju nästan alltid på tillväxt och välstånd någonstans, om det inte är helt galna utvecklingar. Så att det finns nog anledning att tro att en bred och stor upprustning i Europa både kommer att bygga starkare försvar men också kommer få såna spillover-effekter då på andra områden och driva ett antal tekniska steg framåt. Sen är det ju sker ju det på bekostnad naturligtvis utav en ökad skuldsättning eller möjligen högre skatter, men just nu ser det ut som att man kommer att göra det med en ökad skuldsättning. Så att just för stunden så kan det nog vara stimulans på ekonomin. På lång sikt så är frågan vad det är då. En ännu större skuldsättning i många europeiska länder. Sverige är ju lyckligt lottade så tillvida att efter budgetsaneringen och med den politiska enhet som har rått sedan dess så har vi behållit en väldigt låg statsskuld. Men jag tänker så här, det är ju inte bara det att man behöver vapen, man behöver lastbilar som ska transportera både trupp och vapen. Man kan gå ner i flera steg så att säga, vilket borde då göra att många svenska företag skulle kunna dra nytta av detta. Absolut, och vi ligger ju framkant både inom många områden inom den direkta försvarsindustrin, inom det man kallar för dual use, men också i lastbilsindustri och annat. Så att det finns massor med fördelar för svenska bolag på en exportmarknad här. Och där är det ju
bra, tror jag, för företagen att vi har blivit medlemmar i NATO. Där öppnas upp en massa möjligheter för att delta i olika typer av affärer för svenska företag. Märker du det när du är ute i världen? Det märker vi absolut, att det finns ett jättestort intresse för de stora svenska varumärkena. Men det finns också ett väldigt stort intresse för de mindre och mer innovativa försvarsorienterade företagen i vad de kan hitta för lösningar. Och det är klart att det är en fruktansvärd dynamik, men vi hade här om veckan en försvarsdelegation till Ukraina och pratade med de ukrainska försvarsföretagen som just nu sitter i att utveckla ny krigsföring, nya vapen, nya försvarsmekanismer under ett brinnande krig där man ju har innovationscykler som är monumentalt snabba utifrån att man åker till fronten, man får reda på vad de livrädda soldaterna tänker om exempelvis en antidrönar-manik då, som ska skicka störsändningar. Och sen har man dagar på sig att fixa till den saken som gör att soldaten vid fronten skulle uppleva att den blir bättre. Och varje dag som man dröjer med det här så blir det ett antal dödsfall på grund av att man är efter. Det är en enorm drivkraft för det är skrämmande och fascinerande. Men vi måste också förstå att det är så den här försvarsindustrin, vi är vana vid väldigt långa cykler. Men om det blir en mer instabil värld så kommer det vara där vi är. Vi måste bli oerhört snabba. Så hela den här innovativa sidan utav den stora ekonomin, den måste man få in och kanske göra liksom hypersnabb inom försvarsindustrin om vi ska kunna bli trovärdiga som avskräckande för ett framtida krig. Du, en annan sak som många företag under de senaste åren har liksom satsat jättemycket på, det är ju hållbarhet, det är ju omställning och så vidare då. Alltså tror du att det finns en risk att omställningen och hållbarhetstänket får stå tillbaka lite nu när staten måste satsa massor med pengar på försvaret och bolag brottas med tullar och handelskrig och så vidare? Finns den risken? Ja, alltså, absolut. Och tyvärr måste jag säga, det är lätt att se att vi lyckades kraftsamla både resurser från stater och forskning till covid. Vi lyckades nu kraftsamla resurser och väldigt mycket fokus ifrån staterna på försvarsuppbyggnaden. Det är inte riktigt lika mycket fokus från de olika statsfinansiella perspektiven på att investera i klimatomställning som vi ju vet är lika akut. Kanske inte lika akut men lika viktig att få gjord. Men eftersom vi såg covid, vi såg dödsfallen, vi ser hotet mot världsfreden just nu, så är det där man fokuserar. Och då kan man se det som att det tränger ut möjligheten att fokusera även på klimatomställningen. Men jag tror väl också att man kan se det som att men det finns ju en förmåga här att faktiskt när det blir på riktigt verkligen fokusera på de saker som är. Det trista med klimatet är väl att det finns en risk att det sker så sent. Att loppet redan är kört någonstans. Och tycker jag väl också att om man nu gör alla de här sakerna, både covid och försvarsuppbyggnaden efter att vi har dragit ner försvaret så radikalt, plus klimatet som vi ju i våran generation är i någon slags märkelse moraliskt skyldiga till. Ja. Om vi nu finansierar allt det här med framtida skatter, det vill säga med högre statsskulder, och då flyttar vi ju så att säga finansieringsbördan även den på framtida generationer. Och det vore ju skamligt tycker jag ifall våran generation lämnar över till våra barn och barnbarn både en hög statsskuld för att vi så att säga för att vi agerar på vår egen nedtrappning av försvarsinvesteringar tidigare, men också en klimatskuld som är monumental och lämnar över till framtida generationer både hantera hög statsskuld och hög klimatskuld. Så det hoppas jag verkligen att vi ska slippa, men jag tycker att den dimensionen i debatten borde ibland lyftas fram också. Hur ska vi finansiera våra egna problem? Det låter så enkelt att vi lånar lite pengar. Men de här pengarna ska ju betalas tillbaka och de kommer ju ligga som en räntekostnad även på framtida generationer. Du, tack snälla för att du kom hit. Väldigt kul att träffa dig igen och lyssna på din klokskap. Och om du lyssnar på den här intervjun i poddform och även andra för den delen, så finns vi där också. Vi finns ju på YouTube, det heter vi Railers Play, men vi finns också ute i poddvärlden och det heter vi Nytänkarna. Så att tack för att ni tittade och lyssnar får ni göra också på Jan Larsson från vd för Business Sweden och många andra. Tack så länge och på återseende. Hej då!